Övning ger klarhet. Här kommer en från Brest. Mm. Bonjour, ça va? Vad gör du? Ingen har noll pussar. Du sa mitt höger. Nej, ja, men du ska ju pussa hennes högerkind. Det är min vänster. Okej, okay, ja, vad fan. Ja, absolut. Hennes vänster. Ja, absolut. Kör det då. Kan du bara säga hur de gör i Kongo som vi ska träffa om? En timme. Franska kolonierna, två. DRK var en belgisk koloni. Okej, okay, jämna bakom något och titta hur de andra gör bara. Jag måste gå nu, Jens. Ja, såklart. Tack så jättemycket. Hoppas vi ses snart. Fanny, betalar du, Lolo? Men då betalar. Ja, jag har inga pengar. Vad sa du med 500? Mm? Du får swisha mig. Okej, okay, vad är ditt nummer? Jag kan skriva in. Du får stå för utläggen, eller hur? Jag har inga pengar och det är din utbildning. Så... Jag trodde att det var din kompis. Så... Ja, det är det väl. Jobbkompis, kan man säga. Vad jobbar du med? Jag är skott. Ja. Ja. Så jag betalat för att pussa. Detta var din första gång! Och jag fick vara med! Åh, gud vad fint! Detta kommer ingen kunna ta ifrån oss någonsin. Fanny, känns som en gruppkrav. Känns som en gruppkrav, kom in i den. Åh, det är precis så. Första gången när pappa var med.